Nu är det dags. Ja, det är det ju. Ja, vad som händer här nu då? Jo, vi är ju vid skridskobanan. Exakt. Det är ju hur härligt som helst. Ja. För då ser man verkligen att julen har kommit. Ja, det gör man. Det är alla för att den är på väg. Ja, man ser de har tänt belysningar på renarna där borta och sådär. Så att, ja, vad säger du? Ja, skridskodisco. Skridskodisco, det är det bästa vi vet. Ja, det är det. Och nu är det ju så att, vad händer om man åker några varv här då? Tänker jag att om man åker några varv så går det ju snabbare att skynda på hjulen. Yes! Exakt! Så att jag tänker att vi börjar bege oss. Det är dags att åka ut på banan. Ja, det är det. Ska vi se. De har gjort en alldeles egen ingång här nu också. Ja. Halka inte nu bara och drötta på rumpan, stumpan. Det är det. Nu ska vi se. Julgranar och grejer. Nu är vi här då. Vänta, stanna lite när vi går på. Kolla här. Här skuffsar de omkring. Att många är nya på det här. Ja, det är de. Fast det är ju för att vi har ju inte så mycket snö och is i Stockholm och i Sverige egentligen. Ja, det är i Norrland finns väl mycket kanske. Ja. Men vi brukar ju ha våran is i drinkar istället. Exakt. Vi gör ju frozen margaritas och ja, men vi gör ju godheter. Exakt. Ja. Det är nog ännu bättre det här. Ja. Ja, men det här var väl en liten härlig avslutning på söndagen. Lite enkelt så där. Så att vi har ju scenen här. Kanske ska gå upp och köra någonting på. Ja. Nu blir det lite blått så där. Ja, det här är ju romantik. Ja, det är verkligen. Verkligen romantik. Ja. Men vi får säga det. Så att ha en trevlig söndag. Ja, eller vad du nu är för dag. Tjingeling då. Tjingeling. Hej hej. Hej.